Hej, jag heter Yvonne. Och idag ska vi köra en meditation där du lär dig att lita på dig själv och ta hand om dina egna känslor. Så börja med att blunda och lämna världen utanför. Så fort du blundar så är det dags för dig att ta hand om dig själv. Nu handlar det bara om dig. När du blundar så kan du börja släppa allting som stressar dig, gör dig upprörd, arg och orolig och ledsen. Blunda och kom i din egna säkra plats, ditt egna säkra rum. Dit bara du kan komma. Där är du trygg och säker. Du ska börja ta tillbaka din kontroll och makt genom att andas. Ta ett djupt, långt andetag. Fyll lungorna helt. Och sen när du andas ut så tömmer du dem helt under ett långt och långsamt utandningsandetag. Och så tar du ett djupt andetag igen. Och andas ut och tömmer lungorna helt. Fortsätt att andas så. När du andas in djupt så försök att hålla andetaget i 1 eller 2 sekunder innan du andas helt ut och tömmer lungorna helt. Märk hur du blir lugnare, att det känns bra i kroppen när du andas in. Och att du kan andas ut all orolighet. Andas in och känn hur lugnet kommer in i dig. Och när du andas ut så får du släppa på allting som känns dåligt. Ta ett djupt andetag in. Och så andas du ut. Fortsätt att andas precis så här. Medan jag pratar med dig. När du blir orolig, rädd eller får panik och ångest och känner att du vill skrika eller gråta eller springa därifrån, är det som normalt händer när vi förlorar fokus och kontroll och låter vår hjärna kontrollera våra känslor. Ångest och stress, att vara ledsen och upprörd. Det är känslor som är okej att ha. Alla är ledsna. Alla är arga. Alla är upprörda. Man måste få ha alla känslor. Alla känslor är bra att ha. Det som är viktigt är hur du tar hand om dem. Hur du hanterar dem. Så att du kan må bra. När du har känt alla de känslorna. Kom ihåg att dina ögon är stängda. Du är i din skyddade plats. I din säkra rum. Fortsätt att andas. Du är jätteduktig. Det här går jättebra. Jag finns alltid här för dig. Hur jobbigt och svårt det ens känns för dig. Så finns jag här när du behöver mig. Andas djupt in och en lång djup utandning. Du klarar det här jättebra. Känn den känslan som du känner. Var i kroppen känner du den känslan? Är det i hjärtat? Är det i huvudet? Är det i armarna? Eller känns det i magen?
Känn efter var i kroppen som du känner de här känslorna eller den här känslan. Hur känns det? Känns det som ett pirrande eller ett stickande? Som en domning? Känn efter hur det känns så att du kan känna igen den känslan. När du har känt efter var i kroppen du känner det och hur det känns, så ta och skicka all kärlek som du kan till det stället i kroppen, till den känslan du känner. Skicka all kärlek du kan uppnå till det stället. Försök att komma ihåg när du kände den här känslan första gången. Vad var det som hände då? Vilken situation var du i? När du har kommit på vad det var som hände när du kände den här känslan första gången, hur skulle du vilja göra för att få den situationen att bli bättre? Vem hade du behövt ha bredvid dig för att det skulle ha blivit bättre? Hade du behövt din mamma eller pappa, din syster eller bror, en kompis, en farmor eller farfar eller mormor eller morfar? Du kanske hade valt att det var du själv som kom när du var vuxen. Ditt vuxna jag som kom till dig i den situationen och hjälpte dig. Om det är det du behöver, att ha dig själv där när du är vuxen, så är det så du ska se dig själv i den situationen. Finns det någon annan vuxen som kunde ha gjort situationen bättre? En lärare, en fröken, en tränare som hade kunnat vara där och gjort situationen bättre? Är det kanske någon ängel eller någon person som man inte kan se? Eller kanske till och med jag hade kunnat vara med dig i den situationen för att göra det bättre? Fundera på vem du vill ha med dig i den situationen som fick dig att må så här. Och när du har kommit på vem det är, föreställ dig då vad den personen hade behövt göra för att göra den situationen bättre. Hade den personen behövt säga någonting? Stoppa en situation som var dålig? Hade den personen behövt skydda dig på något sätt? Eller hade den personen bara behövt hålla om dig, krama dig och säga att allting kommer att bli bra? Vad hade du behövt att den personen hade behövt göra? Tänk dig in vem du vill ha med dig och vad den personen skulle ha sagt eller gjort, eller bara om den personen skulle ha kramat om dig och hållit om dig tills allt blev bra. Känn hur det händer. Hur du är med om det, hur du blir stärkt av det, hur det får dig att må bättre, hur du kan få dig själv att må bättre genom att gå tillbaka till det som hände. Kanske ta med dig någon annan som hjälper dig så att den situationen kan lösa sig på ett bättre sätt, så att du mår bättre nu. När du har känt i din kropp vart det känns och hur det känns, när du har gått tillbaka till den situationen då du fick den känslan för första gången och du har tagit med dig någon som har kunnat hjälpa dig och stötta dig i den situationen, så kan du komma tillbaka. Känn efter hur det känns i din kropp nu.
om det är någonting i din kropp som inte känns bra, en känsla som inte känns bra, så ta den och skicka ner den i jorden. Känn hur den känns och sen så släpper du ner den i jorden och låter den försvinna. Genom att känna efter när du känner någonting, känna i hela kroppen och sen släppa ner den i jorden, så kan du lämna de känslorna och gå vidare och må lite bättre. Om du sen känner att det kommer tillbaka så kan du göra om det en gång till. Verkligen känna in allting och släppa det. På så sätt så kan du få dig själv att må bättre. Du är jättestark. Du är jättemodig. Och du klarar det här jättebra. Kom ihåg att säga till dig själv att det är du som bestämmer. Du bestämmer över dina känslor. Jag kan få mig själv att må bättre bara genom att andas, bara genom att blunda, bara genom att känna alla mina känslor och sen släppa ner dem i jorden. Andas in och känn dina känslor, hur de känns i kroppen, hur det gör ont eller hur du är ledsen eller hur du är arg eller hur du är upprörd eller hur du känner dig trött. Känn alla känslor och när du har känt dem ordentligt så släpper du ner dem i marken. Det är du som kontrollerar dina känslor. Du kan känna dem och när du har känt dem, då släpper du ner dem i jorden. Du kan få dig själv att må bra genom att kontrollera dina känslor, genom att känna dem ordentligt och sen släppa ner dem i marken. Andas djupt och känn hur ditt hjärta slår lugnare och tryggare, hur du känner dig lättare, hur du kan andas lättare, hur dina tankar klarnar. Allt är precis som det ska vara för att du kan kontrollera dina känslor. Du kan få dig själv att må bra. Jag har kontrollen. Jag är okej. Allting kommer att bli bra. När du behöver mig så finns jag precis här. Du behöver bara spela upp den här meditationen. Lyssna på min röst och gå igenom andetagen. Och känn dina känslor. Känn hur dina känslor känns och släpp ner dem i jorden. Jag finns alltid här för dig. Ha det bra, min lilla vän. Tills vi hörs nästa gång.